kastar ut double barrels. Vi kan kasta ut custom SMGs också. Okej, jag såg en naked. Vänta. Kolla här. Double barrel. Alla tjejer så har små armor tar jag den. En highball, det är alltid bra att ha. Mat är bra. Det är bra då. Det där var inte helt bra. Kommer ett skott nu. Jag kan inte se dem ens. Han har varit ledsen nu och du sa sådär, det kan jag lova dig. Du har inte märkt av honom på 2 timmar. Jag går in och hämtar en halv. Jag har mutat micken. Jag är ledsen, jag hade mutat micken. Nu vill jag gråta. Jag vill inte prata med dig. Kan du gå hem och hämta här? Ja, jag tog alla. Nu vet jag vad jag har. Jag har en snurra bättre. Jag får inte hämta den här. Jag har en snurra bättre.
här uppe. Det är så att det skjuter så mycket.